Omröstning 1. Ska Thomas busringa Bea eller ska Lucky Doris busringa sin gamla alla rektor? Alla säger Lucky, fy fan vad kul. Ja, rektor. Ja, vad kul. Har du numret till den gamla rektor? Nej, men det har han fixat antar jag. Ja. Vänta, vi planerar någonting. Lucko? Men vänta, jag har ju inte numret. Men vet du vem din gamla rektor är? För då måste vi kunna fixa fram. Du behöver inte säga högt namnet så, men kan vi fixa alltså till min gamla rektor, alltså jag har ju en rektor på i nian eller den som jag har. Ja, men ta någon av dem bara. Den du hade nu. Hur är gymnasiet? Ja. Vi har numret. Oj, okej. Okay. Och vad skulle det handla om då? Okej, okay, jag har 10% på min mobil, men det får räcka. Det räcker. Vad skulle det handla om? Vad vill ni? Mm. Du fick 3 alternativ. Vilket väljer du? Vilket tycker ni? Ett var, hjälp mig, vad var det? Det första var, hej, kan du ändra mina betyg? Åh. Oh. Inte jättekul. Andra var, kan du sjunga på mitt bröllop? Och tredje var... kan vi käka lunch nästa vecka? Käka lunch är bara weird. Ja. Det är jättekonstigt. Det tycker jag att vi ska skona dig ifrån. Ska jag köra betygen då? Ja, men det tycker jag. Men då kommer han säga, nej så går det inte till. Okej, och vad ska jag säga då? Du kommer aldrig med till den här talamenten. Jo, det gör jag. För jag är känd nu. Ja. Jo, det spelar faktiskt roll för jag är ganska... Alltså du vet, jag har fått ganska mycket uppdrag på senaste tiden och jag jobbar ju liksom... Jag kan ju liksom få folk att söka till den här skolan på min YouTube-kanal, men om du... Men han ligger ju sover nu, ja. Ja, just det, klockan är för fan... Alltså halv elva. Okej, jag kör. Får man ha med hans röst, liksom? Jag skäms typ lite nu. Ja, men... Stackaren ligger och sover. Hallå Fredrik, det här är Lovisa. Kommer du ihåg mig? Jag vet inte riktigt vilken Lovisa det är. Jag gick på Kulturama det här. Alltså, jag slutar nu i trean. Ja, vad kul. Ja. Varför ringer du? Varför ringer du mig? Stör jag? Ja, det är lite sent. Jaha. Ja, förlåt. Alltså, jag tänkte bara ta en snabb fråga angående mina betyg, om det är okej. Alltså, jag har ju fått väldigt mycket uppmärksamhet senaste tiden på sociala medier och sånt där. Och, alltså, jag kan ju typ krassas lite som känd nu, alltså för barn typ. Och då tycker du att du ska få bättre betyg? Alltså, kanske inte, alltså, inte så bättre kanske, men alltså, om ni kanske kan... Okay. Alltså, jag kanske vill ha typ, i alla fall inte F. Jag tror inte riktigt jag kan hjälpa dig med det. Du kanske ska pröva att plugga istället. Men alltså, jag har ju pluggat, det är det. Men läraren... gav mig F ändå. Alltså jag pluggade ju jättemycket, men jag fick ändå F. Men jag tänker så här att du kanske ska gå och prata med din lärare eller komma in till mitt kontor. Imorgon ska vi prata vidare om det. Jag måste verkligen lägga på nu. Ja, jag tänker, du är ändå rektor. Alltså jag tänker, du ska väl ändå vara tillgänglig ganska ofta. Jag måste verkligen lägga på nu. Det är verkligen sen. Hej. Hej. Det där är det bästa jag har varit med om. Alltså vänta, för jag måste ge dig och säga att det var ett prank. Ja, kan du, eller smsa han. Ja. Han är arg på dig nu. Ja, vad roligt att säga om. Alltså det där, Lovisa. Jag hörde allt. Lovisa, smsa. Och se, nu tycker jag är jättesynd om honom. För han hade typ lagt sig. Skriv typ. Gud vad han var lack. Ja, han var så bara, jävla. Men alltså nu måste jag lägga på nu. Nej men herregud, jag får panik. Stackarn. Ja, nej. Jag tycker synd om honom. Jag skriver han, det där var en busringning.